Avanzas nya hållbarhetsansvarig Johanna Kull kom tillbaka till Hållbarhetssnack för att prata lite om vi vill att våra pensionspengar investeras i fossilrika bolag. Och dessutom snackade vi jämställdhet på börsen. Missa inte det här. Varmt välkommen tillbaka Johanna och stort grattis till den nya tjänsten som hållbarhetsansvarig på Avanza. Tusen tack, roligt att vara här. Hur känns det? Kul med ny tjänst? Ja, men det känns fantastiskt roligt att få liksom riktigt grotta mig in i det här viktiga ämnet och men fördjupa mig lite och att Avanza nu väljer att göra den här satsningen. Mm. Det känns väldigt bra. Kan du berätta lite mer, vad exakt kommer du syssla med? Mm. Hållbarhet förstår jag, men på vilket sätt? Kan du berätta lite mer om rollen kanske? Ja, men rollen innehåller många olika delar. Jag kommer dels jobba med ganska internt med Avanza som organisation. Hur vi kan minska våra klimatavtryck, bli klimatneutrala och så vidare. Sen kommer jag jobba med att vara med i processen att ta fram gröna produkter. Så att vi har gröna produkter inom alla erbjudanden helt enkelt. Mm. Och sen så handlar det också mycket om den kommunikativa delen. Att fortsätta inspirera och vägleda kring hållbart sparande. För det är ju många frågor och det finns frågetecken kring greenwashing och så vidare. Så att vara lite, liksom, lotsa lite rätt där. Mm. Och tänkte, du började ju din karriär för 10 år sedan, tiden går, och på Avanza och sen har du varit inom olika roller inom finansvärlden sedan dess. Hur tycker du att klimatet kring hållbarhet har ändrats sedan du började? Mm. Så jag började på Nordea då så har det ju hänt, precis som du säger, otroligt mycket hos alla aktörer skulle jag vilja säga. Från att hållbarhet var någonting på sidan av som kanske de här med konkenväska och liksom fjällräven jacka pysslade med, så har ju hållbarhet nu blivit någonting helt naturligt i finansbranschen och någonting som integrerat i alla processer. Och det är inte längre gröna fonder eller hållbara fonder som ligger liksom ute i svansen, utan nu de flesta, eller jag skulle vilja säga alla förvaltare man pratar med, de integrerar ju hållbarhetsanalysen på ett eller annat sätt. Och så är det ju även inom alla delar av bankväsendet. Även inom utlåning så börjar man ju titta mycket mer på andra typer av risker. Jag menar, utlåning är en stor del av bankverksamhet, kanske inte av Avanzas verksamhet men övriga bankverksamhet. Och då är det ju onekligen så att låna ut till liksom så kallade bruna bolag som har en affärsidé som kanske inte kommer hålla om 10-20 år. Nej, men det innebär ju högre risk och den medvetande graden har ju höjts betydligt skulle jag vilja säga. Och varifrån kommer ditt intresse för hållbarhet ifrån? Men det har ju blivit väldigt påtagligt de senaste åren att vi är i en klimatkris och att det är förändringar som sker i klimatet, i naturen, som vi bara måste stoppa. Det finns ingen återvändo. Och jag menar, jag tror att de flesta bara under sin livstid kan se vissa av de här skillnaderna väldigt påtagligt. Så att, En naturlig respons liksom till vad som händer runt omkring i världen. Att man känner att man måste ta sitt ansvar och du tycker de frågorna är viktiga. Ja, men verkligen så. Och det är ju som så också att vi får ju, världen får det bättre. Det är ju helt klart så att vi har liksom en ökad levnadsstandard. Allt fler människor som tar sig från fattigdom till medelklass. Men klimatförändringarna skapar ju hot mot det här. Vi får klimatflyktingar, vi får fattigdom i stora delar av världen när det blir torka, översvämning och så vidare. Mm. Så att det hänger ju väldigt mycket ihop med liksom vilket samhälle vi vill leva i. Det är inte bara att man vill ha snö och åka skidor på eller en härlig skog och vandra i, utan det är ju faktiskt till och med viktigare än det. Ja, jag vet ju att du har tittat på den här dokumentärfilmen av David Attenborough. Mm. Den var ju, jag också sett den, var ju otroligt välgjord, viktigt ämne. Och i den så nämner han, David Attenborough, att en av, någonting som är otroligt viktigt är att vi slutar investera våra pengar i fossila bolag. Och då pratar han framförallt om banker och liksom pensionspengar. Och jag läste en rapport från Naturskyddsföreningen som kom ut nyligen som visade där att första till fjärde AP-fonden investerar nästan hälften i fossilrika bolag.
Mm. Det låter ju som att det går ju, liksom, det går ju tvärt emot vad som egentligen behövs kanske. Jag tycker att det är otroligt problematiskt att nu faktiskt bara andra till fjärde AP-fonden väljer att investera i fossila bolag. Eller första AP-fonden har under det här året efter Naturskyddsföreningens rapport kommit ut med att de ska avinvestera alla fossila innehav då de menar att det innebär en högre finansiell risk. Mm. Och jag tycker att det är otroligt problematiskt att de andra AP-fonderna inte har tagit efter. För att världen har enats om Parisavtalet. Vi har enats om att vi ska sträva mot max 1,5 grads uppvärmning. Mm. Sverige har skrivit under det. Vi har skrivit under att vi ska främja att de finansiella flödena går i en riktning som möjliggör det här. Mm. Och att våra pensionspengar då, alla svenskars pensionspengar, till viss del investeras i fossila bolag. Det hänger inte ihop med det här. Och deras försvar har ju varit lite grann där att de väljer att vara aktiva ägare, att de då kan göra ett positivt påverkansarbete. Men hur effektiv strategi tror du att det här är egentligen? AP-fonderna är ansvarsfulla ägare, men man ska komma ihåg att i de här utpekade bolagen, jag tror att det var 200 av världens största fossila bolag, så utgör AP-fondernas ägarandel ungefär 0,01%. Alltså det är en otroligt liten ägarandel. Ja, hur stor påverkan har man då egentligen? Då kan man inte göra speciellt stor påverkan, och visst kan man gå samman med andra aktörer och så vidare, men nej, det kommer inte vara de svenska AP-fonderna som kommer kunna liksom påskynda den här förändringen. Och dessutom, om det är ett bolag vars hela affärsverksamhet är att utvinna fossil energi och producera och sälja, det blir nästan naivt att tro att de helt ska kunna ställa om från det inom en överskådlig framtid åtminstone. Mm. Tror du då att de här bolagen helt enkelt måste liksom stängas av? Alltså, vi ser ju nu hur Shell, BP, Total, alltså hur de ställer om och satsar allt mer på renewables. Mm. Men de har ju en legacy. Alltså den absolut största delen av deras omsättning idag är ju fossil. Och det är ingen snabb process att ställa om till det här. Och de har kostnader över det här. De kommer få stranded assets. Så frågan är om de kommer lyckas ställa om tillräckligt snabbt. För det kommer vara kostsamt och det kommer liksom hurt. Mm, jag förstår. Någonting som också har med hållbarhet att göra är ju givetvis jämställdhet. Och Allbright gör ju, jag tror det är varje år, en rapport där som kartlägger hur jämställda börsbolagen är. Och nu för första gången så visar ju det att börsen är mindre jämställd än sedan de började rapportera 2011. Att det går ju åt helt fel håll. Mm. Vad tänker du kring det här? Är du förvånad eller? Ja, men mina reflektioner är nog lite att redan innan gick det ju alldeles för långsamt den här omställningen. Det blev liksom 1 procentenhet fler kvinnor i styrelsen per år och liknande, och även i ledningsgrupper. Så det gick för långsamt. Och sen när vi då fick den här krisen som ju coronapandemin faktiskt är, så verkar det ju avstannat helt och till och med backat något. Och jag tycker det är ledsamt och väldigt kontraproduktivt. Mm. Men det är nog en effekt av att bolagen liksom blev stressade, backar tillbaka och håller sig där det är tryggt och skönt och bekvämt. Ja, det är ju konstigt dock, för trots allt, jag har ju publicerat mängdvis med studier som visar att just jämställda bolag faktiskt presterar bättre. Men det argumentet verkar ju inte riktigt kanske ha så stor Nej, men och det är ju lätt att stå på barrikaderna och säga fina ord när allting är wine and dine och går bra. Mm. Men man måste ju faktiskt ha implementerat det i en tydlig strategi, ha konkreta och mätbara mål att falla tillbaka på även i lite tuffare perioder. Hade man haft konkreta mätbara mål som man har på alla andra områden, då tror jag inte vi hade hamnat i den här situationen. För precis som du säger, det är som så att det finns massa studier som visar att mer diversifierade bolag där man har en bra bredd, de är också lönsammare. Och det är ju någonting som man bör ta till sig. Mm. Innan vi avslutar intervjun så tänkte jag bara fråga dig, jag lyssnade på Börspodden i morse och då pratades ju om att
Evolution Gaming kanske ska till OMX 30. Mm. Och då undrade han där, jag kommer inte ihåg om det var Johan eller John, hur Avanza nu ska agera. För att de, ja, genom Avanza Zero så kanske det blir så att ni tvingas då investera i Evolution Gaming. Och han sa då att ah, men då kanske man inte ska låtsas att vara så hållbarhetshetsig och ställer frågan och undrar hur Avanzas nya hållbarhetsansvarig ska agera. Ja, Avanza Zero är ju en indexfond som strikt följer OMXS30. Och jag har inte hört någonting om att det skulle bli några förändrade placeringsregler på den utifrån det här. Och, men det är väl roligt att Börspodden fick till sig en bra rubrik där och kanske fick några extra lyssningar på att använda Avanza-namnet. Ja, det var ju bara några minuter där som de pratade om det, men som du säger, rubriken var ju Avanzas hållbarhetskris. Men du, Johanna, tack för att du kom hit och... lycka till! Just det, lycka till på den nya tjänsten. Tack så jättemycket.